ja, bibliotek, dag, rockklubb, någon sensusförening, kulturföreningar, någon SFI-utbildning. På något sätt i samma byggnad. Och jag har en polare som jobbar där för några år sedan. Och han berättade att precis under oss där vi står, typ på nivå med gamla källare eller något, så finns det liksom en gammal gata kvar med butiker och övergångsställen, står vägskyltar. Ja, allt är lämnat kvar från någon gång på 30-talet när man byggde huset rakt ovanpå gatan. Och det är liksom som en illustration över samhället. Det finns liksom alltid en nivå under oss, en gata under oss. Varenda skyltfönster är liksom med snygga kläder kanske. Där bakom döljer sig en sweatshop i Singapore. Eller varenda kasserad smartphone finns massa ädla metaller i som spär på massa konflikter i Kongo Kinshasa eller något sånt där. Den här låten handlar lite om det, den heter En del av världen. Bästa världen och den sämsta. Det är snart en tid i vår värsta. Med rena tankar och sjuka. Den första stilen och skyldiga. Det är en del av världen för dela. Det är en del av världen för dela. Som blommorna och murarna.